Hej! Om man använder Windows som operativsystem på sin dator och ska utveckla i Visual Studio så är det som bekant bara att ladda hem och installera. Däremot, om du använder en Mac eller en Linux-baserad dator kan du inte köra Visual Studio. Visual Studio kräver nämligen att man kör programmet under Windows. Så det man brukar göra då är att installera en så kallad virtuell maskin. En virtuell maskin är en fysisk dator fast i programvaruversion istället. Kan låta lite bökigt, men tänk er som så att det ni gör är att ni laddar hem ett program som heter VirtualBox. Och i den här VirtualBox så kan ni då skapa datorer och det blir då en programvarubaserad dator istället för en fysisk dator som man kan ta på. Det vi ska göra idag är att på en Mac som jag använder installera VirtualBox och i den här VirtualBox ska vi installera Windows 7 och därefter installera Visual Studio så att vi kan få upp en miljö att köra till exempel ASP.NET i även om vi sitter på en Macintosh och jobbar. Så det vi ska göra idag som sagt, få ordning på VirtualBox och göra en massa inställningar i VirtualBox för att det ska flyta på så bra som möjligt och sedan ska vi installera Windows 7 i den här virtuella miljön. Så vi tar väl och sätter igång. Tack för mig.